Kära vänner, så här i coronatider längtar vi alla efter att få gå på konsert. Att få vara med i det magiska mötet mellan musiken och publiken. Jag heter Helena Westman och är rektor för Kungliga Musikhögskolan som sedan länge har ett fint samarbete med Old Ox Music, tidigare Aurora. Och vi längtar alla till att vi ska få samarbeta igen. Jag vill sända en liten hälsning härifrån min vindskammare på Gotland med en text av den gotländske ordkonstnären, bonden och revymakaren Allan Nilsson om Blinde Hans och musiken. Hur många gotlänningar som levde på 1700-talet känner ni till idag? Ja, någon donner och duppe kan hända. Men det finns en till vars namn lever vidare och det är ingen förmögen stor kar. Nej, det är Blinde Hans. Blinde Hans föddes 1796 i Alskog. Han var blind, han var faderlös, oäkta som det kallades. Han var utfattig. Men han hade en fiol och den höll han igång på bröllop och andra festligheter i bygden tills han dog 73 år gammal. Och Blinde Hans polska. Den lever vidare och har liksom trängt in i generna på gotländska spelmän. Där lever Blinde Hans än idag. Men på tal om musik så är det faktiskt som så att det var dragspelet som en gång räddade den gotländska kulturen från att gå under. Det fanns på 1700- och 1800-talet en fin spelmanstradition här på ön. På bröllopen var det brudpolskor och kadriller. Och när det var slottryl var det spel och dans. Och kärleken blommade i höjstackarna medan tonerna av Åkermans polska galopperade som en yster russinst genom den gotländska sommarnatten. Men så roligt kunde ju inte livet få vara, för ungdomen dansade hela lördagsnätterna och missade bönemöten och predikningar. Så snart var det någon dyster svartrock som kom på att det var fan själv som bodde i fiolen. Så man hotade spelmännen med evig förtappelse om de inte slutade att spela. Och spelare Nicken vid Steinvaste, som hade haft all sin glädje i fiolen och som hade trollat fram polskor och högtidsstycken så ryggbastet hade knottrat sig på publiken, han fick lova Kellingi och predikanten att slå sönder fiolen. För Kellingi hade blivit religiös efter det att äldste dottern Stina hade blivit med barn med Leifred-drängen efter en extra tur i kadriljen i en hojstack vid senaste slottrylet. Och yngsta dottern Lisa som hade börjat kasta trånande blickar på drängen Kalle ute i drängkammaren. Hon låstes in på tredje våning på det gamla ståtliga Gotlandshuset. Där fick hon tillbringa sommarnätterna med Martin Luther och en ljusstump. Musiken tystnade, dansen stannade av. Näktergalen satt ensam och smackade i sommarnatten medan sorkar spelade kort och drack hembränt i drängkammarna och missade ännu fler bönemöten än förut. Predikanter domderade åt sedernas förfall medan det ostyriga släktet av gotlänningar förökade sig i ännu hastigare takt än förut, som folk alltid har gjort i kristider. Det fick till följd att maten inte räckte till. Man tvingades ut att fiska i okänligt väder. Folk drunknade och snart stod prästerna upp under armarna i barndop, bröllop och begravningar om vartannat. Låt oss sammanfatta läget. Kulturskymning råder. I drängkammaren sitter Kalle och kastar trånande blickar upp på tredje våningen. Där sitter Lisa inlåst med Martin Luther, matar med bigbältspråk och vaktad av svart sjuklad moder. Spelare Nicken vandrar oföretagsam omkring med huvudet fullt av fiolmusik som han inte kan få något utlopp för. Och från predikstolar och bönemyten osar det svavel över hela socknen. Glädjen är död. Det är då drängen Kalle köper ett enradigt Magdeburgerspel av en tysk sjöman som ligger i Rånehamn och lastar plank.
Med det drar han av en egenhändigt konstruerad vals från drängkammarkappan en trappan en kväll när Lisa och han är ensamma hemma. Det är som att slå gaveln ur en öltunna. Från alla håll kommer ungdomen störtande. Dansen tar fart, näktergalen kommer av sig och syrenerna slår ut en hel vecka för tidigt av pur glädje. Lisa hoppar från tredje våningen, landar välbehållen i Kalles armar. Det är en störtflod som inte går att stoppa. Lisas mor får delirium. Spelare Nicken får hjärtinfarkt och Kalle och Lisa får en dotter. På sitt yttersta erkänner spelare Nicken att han aldrig nämnt slå sönder fiolen utan han gömt den längst upp under takfoten. Där hittar Lisa den och ger den i dopgåva åt dottern som döps till Magda. Magd efter Magdeburg och A efter A-strängen på fiolen som hon snart visar sig ha stora talanger för att kunna traktera. När hon sen 20 år senare förenar sina öden med en femradig ångermanlänning på dragspelsturné på Hemsetorgdag så är harmonin återigen fullständig. Som månsken över Ångermanälven. Detta var historien om hur som den gotländska kulturen reste sig ur ruinerna tack vare dragspelet.